God morgon. God morgon. Så, dags att gå igen. Ja, vet du vart vi går? Vad säger du? Vet du vart vi går? Ja, vi börjar där vi avslutade sist. Och vi ska ut mot Fjällnora, va? Jag kan också ibland. Och vi startar i? Nyby. Bra, för du såg den skylten. Det är för att jag vet vart vi avslutar. Okej. Okay. Försök inte. Hur långt går vi där då? Det vet jag däremot inte. Är det 2 mil? Nej. 1,7? Ja. Haha. Så 1,7 mil. Sist när vi gick då var det 55 grader varmt och som en ugn. Idag är det blåsigt. De varnar för både regn och åska. Så vi får se. Hoppas regnskyddet åska, är på. Det är kvavt. Ja. Mm. Det regnade jättemycket i natt. Mm. Mm. Klockan 3 öste det ner. Kan inte ens prata. Oh. Yes, så jag tänker vi börjar traska på. Så får ni hänga med. Så här igenväxt kan ett spår vara. Det är ganska högt gräs. Så jag tänker att vi går lite runt det. Genvägar är senvägar. Det här är lite av ett tema för oss, tror jag, att vi inte hittar. Ja, vi tog oss ur all grönska. Ska vi se om vi springer på spåret här bara. Här var det väldigt trivsamt att gå i alla fall. Vi är på spåret. Titt! Helt otroligt. Dagens etapp är tyvärr väldigt mycket på eller efter väg. Det börjar så här på stig och avslutas på skogsstig också, men däremellan så är det ganska många kilometer med där man går efter väg. Snart en kilometer in så kan vi väl likna den här början med lite grann som Lunsen här. Det är mycket rötter, stenigt. Ungefär liknande terräng. Så nu har det ju regnat i natt här också, så att får vi vara försiktiga vart vi sätter fötter och grejer så att inte den här gammkroppen ligger rakt lång. Då kommer han inte upp igen. Strax över 2 kilometer var den första slingan innan vi nu kör lite asfalt. Vi ångar vidare. Medan vi går här nu också så kan jag ju förklara lite grann. När vi gick i förra avsnittet så gick vi genom norra Lunsen. Därifrån, ifrån Lunsentorpet, så går det en avstickare som också är Upplandsleden. Som leder ner till Knivsta. Den kommer vi också att gå, men vi kommer att ta alla de här avstickarna vid ett senare tillfälle.
först koncentrerar vi oss på huvudspåret. Hur går det för dig? Tråkigt. Jävligt tråkig väg måste jag säga. Ja. Nej, usch, det här är att dra ner betyget. Jajamän. Och vad jag kan se på kartan så ska det här vara, det ska vara asfalt i 6,5 km ungefär. Ja, nej, det här var riktigt tråkig väg. Fortsatt asfalt, men nu försvann skogen. Och istället blir det öppna fält. Magnus som hade förberett regnskyddet eller med borgskan. Nu är det varmt och man känner sig hur kladdig som helst. Men hur besviken han är så har vi inte ens i närheten. Han får inget regn på, han måste gå på asfalt. Hur glad är du, Magnus? Om vi ska lyfta fram något positivt med att gå så här då, vad skulle det vara? Positivt med att gå så här? Ja. Det är väl ändå det här gröna. Ser du av vägen, tror jag. Ja, det är ju chansen att få lift så att man tar sig härifrån. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. And get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Så, nu har vi gått halva dagens etapp. Det betyder alltså 8,5 kilometer. Och hittills, vad tycker du? Vad jag tycker? Ja. Oh, det har varit så förbaskat långt och åkigt om jag ska vara helt ärlig. Nu längtar jag bara in i stigen så jag kan ta lite vatten. Och börja gå lite. Ja, men det är så tråkigt. Jag har varit uttråkad. Det är vad jag kan säga. Ja, nu har vi knappt 500 meter kvar till vi kommer in på stig igen. Så det känns skönt. Och 9,35 kilometer in på etappen har vi äntligen lämnat asfalten bakom oss. Fantastiskt skönt. Doften i en skog när det nyss har regnat. Finns det något, någon fräschare doft än så? Svårt att tänka med det. Det känns som att det är så otroligt mycket syre i luften och fräscht, lätt att andas. Tummen upp. 10,3 kilometer in kommer vi till ett kalhygge.
där Upplandsleden leder rakt igenom. Det här är inte så charmigt. Reflektion. Jag har mycket bättre kondis än hon framför mig. Nej då. Jo, det har jag. Men det var inte det jag skulle säga. Fan, nu kommer jag av mig också. Det är det jag tänkte säga. Är att den här etappen är inte alls lika upptrampad som den första etappen som vi gick på. Här är det lite mer orört eller inte lika mycket nedtrampat som i Lunsen. Här är det väldigt stenigt. Så det var tur att jag stretchade där på asfalten när vi var där. Man är lite rörlig. Annars hade det aldrig gått för gubbkroppen. Och lite färdkost. Mm. Smakar bra. Ja, vi kommer nu från ett parti där det verkligen inte var lättgånget. Vi har haft en snitthastighet på 16-17 minuter per kilometer. Väldigt stenigt. Väldigt halt. Väldigt halt. Det har nyss regnat så att ja, jag har halkat till ett par gånger. Jag kan tänka mig att för er som är äldre och har lite svårare att gå så är inte det här rätt. Åtminstone inte det här partiet på en 2-3 kilometer nu. Vi får se hur fortsättningen blir här, men jag går inte fort nu. Nej. Och myggen får äta upp halva mig snart. Där är vi två. Edaslingan är en av de här avstickarna som vi inte kommer att ta idag utan vid ett senare tillfälle. Men vi ska mot Fjällnora. Så däråt kör vi. Tredje kalhygget. Men det tycker jag inte om när de skövlar skog alltså. Jag har knappt någon gammal skog kvar. Mest i norra Sverige. Nu ska vi se. Vi har nu gått snart 13,5 kilometer. Så vi har ungefär 3,5 kilometer kvar till Fjällnora. Så när man svettas genom ryggsäcken så mycket så att det blir så där på locket, så svettas man.
övergick det till grusväg efter 13,8 kilometer. Känns faktiskt ganska skönt nu efter att ha varit ganska besvärlig terräng. Det blir lite jobbigt för fotleden. Nej. Om jag kommer på den här grusvägen, då har ni gått lite fel. I vårt fall så det är en där fel. Så vi ska ju inte. Grusvägen ska vi till, det är där. Jag har kollat, ja, det är dit jag ska. Och då är hans GPS. Då går jag dit. Försök inte. Så att, ja, nej, men nu får vi gå 5 kilometer tillbaka. Kul. Nej, vi... Och här de sista kilometrarna så är det väldigt behagligt, lättsamt underlag. Lite rötter, men mjukt och skönt att gå på. Skaplig myrstack. Den går liksom om du ställde där. Så den är ganska stor. Lyxigt hem. Säkert några kändisar som bor där. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty. With the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you... Ja, då sitter vi i bilen. Man ser nästan att jag har haft ryggsäck. Ja. Så sjukt att det är inte något kallare här i bilen. Nej, det är det verkligen inte. Ja, vad säger vi om den här sträckan då? Vi kan börja med distansen. Det står ju att det ska vara 17 kilometer. Ja, men det är snarare 18 kilometer. Mm. Jajamän. Som de två första etapperna i det förra avsnittet vi gjorde. Då fanns det ju väldigt gott om rastplatser och... Ja. Så men det gör det inte här. Det finns inte en enda rastplats förrän Fjällnora när vi är framme. Förrän man är framme i Fjällnora, ja. Mm. Däremot det jag tyckte mest om här, det var ju att det var så enkelt att hitta. Det var jättebra markerat i skillnad från de andra etapperna som vi gick. Däremot var det ju liksom, det var en tuff vandring. Mm, ja. Det var halt dessutom. Jättestenigt. Tappar man fokus liksom, då kunde det gå riktigt illa. Jag tappar fokus. Jag såg en kille som har baddräkt på sig. Så. Om... nej, jag kan inte. Men det är i alla fall väldigt tufft att ta sig igenom. Det är inte för alla. Och det tuffa börjar ju efter asfaltsetappen. Ja, ända fram till nästan 3 kilometer bort nu, det sista. Ja. Vad skulle du sätta för betyg på? På den här etappen? Mm. Jag tror jag skulle sätta en 5, tror jag.
Det var ju som sagt en hel del positivt och just skogsområdet var ju ändå härligt liksom och så. Men vi ska säga 5 av 10 nu också då. Ja. Men just den här asfaltsvägen drog ner på det något enormt. För min del i alla fall. En 5 skulle jag nog sätta. Jag sätter en 4. Det var inte alls... Det är jättekul när det är svårt att ta sig fram och man får se efter vart man sätter fötterna och det är lite utmaning. Mm. Men asfaltsväg, 3 kalhyggen, nej, det blir en 4. Som vi sa tidigare, det är inte en sträcka för alla. Mm. Inte om man har problem att gå kanske i vanliga fall, så ska man nog inte ge sig ut på den här sträckan som är efter asfaltsträckan i alla fall. Speciellt inte om det har regnat. Nej, det var det som gjorde det ännu svårare. Mm. Just första vägen, det var ju nästan omöjligt att ta sig förbi. Det var högt gräs och det var igenstängt nästan. Men det var bra skyltat. Det var värt att nämna igen. Ja, det var väldigt bra. Mm. Men nu har vi gjort det. Yes. 18 kilometer. Nästa avsnitt, då kommer vi att starta härifrån Fjällnora istället. Och jobba oss upp emot Gävle. Häng med oss på nästa avsnitt. Så ses vi. Ha det gott. Ha det gott. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Darling, we could get out of town. See the beautiful world around. Wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open. Countryside is so pretty.